Nu eller? Ja, kör bara. Jag läste om AIKs kriser. Jag läste om Kalmars konkurs. Jag läste om hur IF på Göteborg hade fuskat på ännu en börs. Och TVn så sa det hallåan att det guren nu snart deporteras. Och om Älvsborg som spelar i tvåan, ja, den klubben ska snart likvideras. Djurgården Sapor kan nu mer beskådas på Skansen sanika sol. 28 små burar och matning vid tre, ja, här kan de gott få bo. Anders Svensson gråter ut i Sportsnytt igen. Hans Viagra har slutat fungera. Tårarna sprutar som på lille skutt, men flillande sprutar ej mera. Sen kommer en refräng. Ja, som handlar om att om jag ändå var gud för en dag, så skulle allt bli bra. Och om jag kunde göra om allt, så ja. Albin.